Spelet var ju lovande, men tyvärr för GIF Sundsvalls del så uteblev målen i matchen mot Kalmar. 0-1 slutade matchen till Kalmars favör, och GIF Sundsvall som nu har slickat såren har en ny uppgift på söndag på påskdagen borta mot Djurgården. Vi tänkte höra med en kille som nu kommer att göra sin debut i tävlingsmatchsammanhang i GIF Sundsvall, Simon Helg, vad han tror om söndagens batalj på Stockholms stadion. Ja, Simon Helg, tillgänglig för spel nu till helgen. Hur är känslorna, kroppen? Det känns bra, tycker jag. Jag börjar komma igen nu efter jag var borta en vecka, men jag känner att jag börjar hitta flåsa igen. Det är skönt. Mm. Vad tycker du om matchen mot Kalmar som du såg från läktaren då, antar jag? Nej, men absolut. Jag var och kollade på den och jag tycker det såg bra ut från sidan om i alla fall. Vi visar att vi kan spela fotboll på den här nivån också. Större delen av matchen tycker jag faktiskt är vi som äger helt och hållet. Men sen är det som sagt så här i Allsvenskan att små detaljer kan avgöra matcherna. Liksom. Det var där vi råkade ut för den här matchen. Men jag tycker absolut att vi ska ta med oss att vi gjorde en bra prestation och vågade spela vårt spel. Ja, det som fattades var ju att bollen satt ju inte i nät. Ska Simon Helg bli den som gör det sista och sätter bollen i nät också? Förhoppningsvis, det är väl min tanke, och jag ska börja göra lite mål. Men man får se, när den första väl sitter så kanske det kan börja ramla på sen. Och det är den första jag letar efter. Mm, du kanske får chansen. Du vet väl inte hur det kommer vara på söndag mot Djurgården? Nej, jag har ingen aning. Mm. Vad tror du annars om Djurgården, den matchen? Alltså, det är svårt att säga, men det blir en rolig match absolut att spela. Man kommer komma dit och det kommer vara mycket folk på läktaren och det kommer vara bra stämning. Båda lagen som jag förstår vill spela fotboll, liksom, så förhoppningsvis kan det bli en rolig match att titta på. Hur känns det att vara norrlänning? Nej, men det är skönt. Jag har faktiskt trivts sen första dagen jag kom hit. Och det är inga konstigheter. Det känns jätteroligt. Så du känner att du lever upp till de här epiteten: okuvlig, kraftfull, majestätisk, hänförande? Absolut. Praktisk och plan. Ja. Lycka till på söndag. Tack så jättemycket.